Som sagt, bandet från Svärdsjö, Enviken, The Satellites. Vi ska göra några låtar här. Så de får börja, jag vet inte vad de har tänkt att spela för någonting, men de får börja själva här. Satellites heter vi. Vi har inte spelat på 15 år. Så ja, tror det eller ej. Men det var 15 år sedan vi spelade tillsammans på en scen, alla vi fyra. Så vi tänkte köra ett par låtar. Lite instrumentalt, mestadels ventures. Så. Vi kör. Vi fortsätter med lite adventures. We'll be right back.
Tack så mycket. Du såg med Hoshi heter den här låten i alla fall. Skriven Adventures. Kanske var första gången ni hörde den. Ja, vi har faktiskt bara två låtar till vi ska spela som jag hade tänkt. Den här låten tror jag ni känner igen lite mer. Walk on Run. Som sagt, det var 15 år sedan sist.